write this story. And the story starts right now. Ja! Välkomna, välkomna till GB-studion i Studioholmenkollen! Joho! Då var vi på plats. Nu kör vi. Ja, detta kommer ni uppleva hela tiden i dagarna tre. Heldagar. Imorgon börjar vi med... Ja, imorgon är det stafett. Lördag kör vi damernas tre mil. Lite lätt, enkelt. På söndag? Söndag, usch, den är lång. 5 mil. Usch. Det är nästan ett halvt Vasalopp. Det är tur att vi inte ska köra. Nej, det här var lite provisorisk inledning. För vi har ju liksom... Vi har inte skrivit manus denna gången. Inte hunnit. Men, vi ska mest hälsa välkomna tycker jag. Ja, välkomna. Och jag måste ju visa den här. Och kära värdinna, hon har ju då försökt göra svenska muffins ikväll. Men det var det grön, så var det jihad-muffins. Men det är alltid trevligt. Hörru, om ska vi prata sport? Lite sport. Det är stafett som gäller. Och vi tänkte börja med att visa lite bilder från förra året när det var OS. Hur gick det då? Det gick fantastiskt väl. Hur då? Ja, mest guld. Guld. Ja. Liksom detta. Som det kommer att bli hela helgen. Vi kikar på filmen hur det ser ut då. Vi tittar här. Vi var ju här förra året också och kollade på något annat. Vad är det här för flagga? Ja, vad jag kommer ihåg så är det Hollands flagga och det lät ju ungefär så här. Tjallali, tjallala, tjallali, jag tycker nog pratat om det. Vad har vi mer på bordet? Vi har ju lite kubjällor, typiskt norskt. Sen har vi ju en valla, svensk. Berätta om ankan. Ankan, Ducky. De flesta känner ju till han. Han har varit med ett par gånger. Lite Kiss-konserter, lite andra konserter, lite Roskilde, lite Worldwide. Men vi har en överraskning idag. Har vi inte en gäst? Vi har en överraskning. Jaha. Vi har fått hit en liten norsk gäst. Okej. Okay. Hon ska försvara det här med astmasprayen. Välkommen in! Hallå! Tanja! Det känns som att jag klipper dig. Är du klar på toa? Här kommer Tanja med norsk valla.